Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Mattias Bjärsmyr, släppte tre senast. Var det något speciellt som inte fungerade? Ja, det var väl egentligen allting som inte funkade. Och då får vi ändå en gratis biljett in i matchen med tanke på att de missar två straffar och vi sätter våran. Så när det var mycket som inte fungerade för matchen. Någon är lagt i bakom er nu, det är Halmstad imorgon 16.00. Tankar om det motståndet? Jag tror inte vi tänker så mycket på motståndet egentligen, utan för oss handlar det om att försöka studsa tillbaka nu till att hitta där vi var innan AIK-matchen. Och jag tror alla är nog bestämda på att göra det också. Det är väl ingen som är nöjd med sin match och borde kanske inte vara det heller. Så jag tror vi får fundera mer på det än på Halmstad. Nu möter ni Halmstad säkert, ett lågt försvarsspel. Duktiga forwards har de också i djupled, inte minst. Hur ska ni hantera det? Ja, som man alltid gör med forwards som springer mycket i djupled. Det gäller liksom att försöka läsa spelet bra och vara med på de längre bollarna som kommer in bakom i så fall. Men för oss som lag handlar det om att hitta rätt positionerna igen och komma in i press på bollhållare och sådana saker som gör det enklare för oss där bak då att kunna läsa spelet också. Jag tycker mot AIK så kunde nästan deras mittbackar driva upp till halva och försöka ta in bollar. Så det är nog det som är viktigast, att vi sitter ihop som lag och samlar det. Tobias Hussein, hur har veckan varit efter matchen senast? Det har väl varit bra tycker jag. Vi var väl överens om att vi inte riktigt kom upp i nivå alls mot AIK. Därför så snackar vi igenom det och sen lade vi det åt sidan och fokuserar på Halmstad nu. Nu är det Halmstad imorgon som sagt 16.00. Stefan Selakovic finns på andra sidan. Är det något man tänker på? Ja, det blir väl helt oundvikligt. Det är klart att det blir speciellt att få möta honom. Det en spelare som har varit här länge och en bra kompis till många av oss. Så att det blir lite speciellt, men samtidigt så får man försöka se det som vilken match som helst. Och vi behöver komma tillbaka till en vinnande trend igen och göra en bra, mycket bättre prestation här nu än vad de två senaste matcherna har varit. Så att försöka hitta tillbaka till Österkänslan där när vi gjorde en riktigt bra match och försöka bygga vidare på den. Halmstad, nykomling hemma på gamla, är det lite att då ska man vinna? Ja, när du uttrycker det så är det klart att det blir den känslan man får. Men samtidigt ska man komma ihåg att Halmstad har gjort många bra matcher och inte riktigt haft marginalerna med sig heller. Så att, det blir en tuff match. De är ett bra kollektiv med två bra forwards som jobbar hårt. Och sen har de rutin på många ställen i sitt lag. Så att det blir ingen lätt match. Det ska alla ha klart för sig. Så att vi får snäppa upp lite och komma ut taggade och tända inför våran hemmapublik. Och förhoppningsvis får vi sånt här väder så det blir lite folk också.